Skogsstyrelsen syntolkat. Mera tall. Mera tall är ett samverkansprojekt som framförallt riktar sig till markägare och jägare. Rickard Sandström, projektledare Mera tall. Målsättningen med projektet är att öka andelen tall och minska andelen betesskador. Det är rätt enkelt. Text. Varför minskar andelen tall i landskapen? De senaste åren har vi sett att markägare ofta väljer gran istället för tall för att det har varit ett högt betestryck. Vi har ungefär 100 hektar skog och merparten gran. Markägare Roland Davidsson vid såg. Det var svårt att etablera något annat än gran. Riskerna med tallplanteringarna är ju huvudsak vildskador. Vi har ju både älg, dovhjort, kronhjort och rådjur. Det är ganska hårt tryck. Många är både markägare och jägare och kanske står med foten hårt på jägarsidan och vill ha ett vildbestånd att jaga i istället då för att skydda marken. Så att som markägare så är man nog i minoritet, det känner jag. Personer inspekterar en tall. Vi har hamnat i en konfliktsituation där det finns stora viltskador i skogsbruket och det påverkar skogsnäringen. Mona Hans Es, Länsstyrelsen Örebro. Markägare som upplever att man har så kraftiga skador att man inte får någon nyetablering av det man har satt ner. Sen är vi också jägare som upplever att älgpopulationen viker. Här finns det olika sidor och de här frågorna behöver mötas och titta på det här tillsammans. Rickard. Så vi vill att jägarna och markägarna ska träffas tillsammans, för det är de som är lite huvudpersonerna i den här problematiken som vi ser. Text. Mera tall i praktiken. Rickard. Metoden Mera tall är att man träffas rent fysiskt, eller digitalt för den delen också, och diskuterar och respekterar varandras åsikter. De som äger skogen träffas tillsammans med de som jagar på den skogen. Text. Mera tall kan bedrivas i jaktlag, älgskötsel eller älgförvaltningsområde. Vet man vad den andra vill, den andra parten, så är det mycket lättare att förstå hur den tänker och hur den agerar. Och vet man det, då kan man hitta gemensamma lösningar tillsammans. Text. På träffarna diskuteras balans mellan skog och vilt som utgår från de delar där det finns störst samsyn. Det här är ju inte ett projekt som ska ha en början och slut, utan det här är ett arbetssätt. Vi vill ju att människor ska prata med varandra och ha en dialog alltid. Text. Skapa balans mellan skog och vilt. Det är ju en frågeställning om hur mycket vilt man kan tänka sig ha som markägare i sina skogar beroende på skadesituationen. Anders Nilsson, Jägarförbundet. Anders går med jakthund. Och ju mer foder man kan erbjuda i sin skogsproduktion, ju mer vilt kan man ha med fortfarande tolerabla skador. För att uppnå den här balansen så krävs det två saker. En anpassning av skogsbruket och då att man har en reglering av klövviltstammarna. Och i det fallet så är det ju jägarkåren som ska sköta det sista. Text. Varför behövs mera tall? Mona Hans Es. Får vi markägare att våga satsa på tall igen, då får vi också mer foder till viltet på lång sikt. Har vi dåligt med foder, då får vi älgkalvvikter som sjunker. Tallskogar har en helt annan möjlighet att vara foderskapande, inte bara med hjälp av tallen, utan vi får, som vi ser här, ett helt annat skikt på marken som är också en viktig foderresurs för viltet. Mona visar blåbärsris. Rickard. Vi behöver tallskogar för att den är ett uthålligt trädslag som klarar klimatförändringar, stormar och bränder mycket bra. Text. Kunskap och forskning. För oss är det viktigt att vara ett faktabaserat projekt. Vi är trötta på att det blir mytbildningar kring hur man förvaltar älg eller hur man förvaltar tallskog. Anders Nilsson, Jägarförbundet. En medvetenhet och en kunskapsnivå om vilka åtgärder som har effekt. Det tror jag är jätteviktigt och där ser vi en brist idag. Både från skogsägarhåll hur man sköter sin skog och från jägare i viss mån att man inte kanske vet hur mycket vilt man har eller hur man ska nå de mål man har satt upp. Rickard. Men lyckas vi fylla den informationsluckan och få ut den här kunskapen, ja men då har vi kommit väldigt lång bit på vägen. Personer samlas vid utebord. Text. Nyckeln till framgång. Den största anledningen till att man lyckas det är att man har tillit till varandra som markägare och jägare. Att man litar på att den andra parten gör sin hemläxa. Anders Nilsson. Det är ju dialog och samverkan. Det är ju det enda vägen fram. Vi har ju ett system idag med älg- och kronskötselområden exempelvis. Och där tvingas man ju i viss mån att kompromissa och hitta en gemensam väg framåt. Rickard. Jag hoppas att Mera tall kan få folk att känna att det finns hopp.
För jag är helt övertygad om att vi kan hitta jättebra balanser på viltstammar och en tallproduktion. För det har man gjort på många håll i landet. Men det krävs ju att man faktiskt tar tag i problemet, adresserar problemet och börjar jobba med det. Mera tall, ett initiativ av Skogsstyrelsen i samarbete med Mellanskog, Svenska Jägarförbundet, Lantbrukarnas Riksförbund, Stora Enso, Länsstyrelsen Örebro, Jägarnas Riksförbund, Länsstyrelsen Södermanlands län, Holmen, Sveaskog och Svenska kyrkan. Läs mer på www.skogsstyrelsen.se/meratall.